Ja, jag heter Stefan Lindbäck och jag representerar ett familjeföretag som heter Lindbäcks Bygg. Vi tillverkar flerfamiljshus i fabrik på löpande band. Det är hus med trästomme och vi gör dem i 2 till 8 våningar. Det är flerbostadshus som man gör i hyresrätter, bostadsrätter, studentbostäder, äldreboende, hotell. Och vi verkar i Mälardalen, norra Sverige och Göteborgsregionen. Vi har gått från att vara en traditionell byggentreprenör till att förändra vårt sätt att producera hus till slutkonsumenten på ett industriellt sätt. Konsumenten kanske inte ser så jättestor skillnad annat än att kvaliteten är något högre och priset är något lägre. För en 6-8 år sedan så tog vi beslutet att växa som företag och stabilisera våra processer. Och då tog vi kontakt med en av Dynamites medarbetare för att få hjälp med att med just de frågorna. Att skapa stabil tillväxt och stabilisera processerna. Och det arbetet har gjort att vi har klarat av den expansion och den förändring som vi har gjort på senaste 6-8 åren. Och det har även gjort det möjligt för oss att fatta beslut att växa ytterligare och investera nästan 500 miljoner in till produktionsanläggningen för att öka bostadsproduktionen eftersom vi alla vet vilken efterfrågan det är och den eftersatta produktionstakten är ju inte bra. Det viktiga som vi ser det nu, som vi har kommit till insikt, är att göra vad man har kommit överens om. Och det här kommer överens om är otroligt viktigt för att kunna växa långsiktigt. Och det är det som vi har gjort tillsammans med Dynamite. Att transformera medarbetarkulturen till att bli en kultur som innehåller rätt från mig mer än så gott man kan. Och även tycka att det är okej. Och även tycka att jag har frihet i min arbetsroll även om jag inte skjuter från höften. Utan jag kan göra ett bra jobb och veta att jag gör ett bra jobb varje dag. Varje 8 timmar så kan jag veta att jag gjort har varit fruktsamt. Det är i linje med vars visionen ska tas. Att växa med 300% på 5 år. Det är en utmaning att hålla kvaliteten hela tiden. Och då, det är klarar vi det, då tror vi har många rätt.